Journalisten och programledaren Bo Holmström har fått ett anonymt tips om en affär som kan skälpa hela regeringen. Mullvad är Ken Olofsson och det är han som har förmedlat det här rykande heta insidertipset. Men eftersom tipsaren vill vara anonym så sker mötet på Lonely Hearts Club, en singelbar där man med hjälp av ett sinnrikt telefonsystem kan kommunicera mellan borden. Trevlig ställe, ja, jo, visst. Vad får du lov att vara och dricka, herrarna? Ta igen två whisky. Två whisky, med is eller? Med is. Med is. Då kommer jag tillbaka. Tyskland på 60-talet. Ja. Va? För dig som har tröttnat på vad det ser. Finns det sådana här ställen? Ja, de sitter här och tittar, så ringer man till dem. Någon till, så ringer man och pratar med dem. Istället för att gå. Otroligt, det tror jag ju var... Det är inte min. Men hur? Ja. Den här växeln kan man ta efter andra bord alltså. Det är man lurar, så slår man den här anknytningen och då blinkar lampan. Nej, jag tror inte det är någon som ringer oss. Ja, säg aldrig det, Det är här för att möta någon person, så att om någon ringer Olofsson Holmström så, ja, så sitter vi här. Ja, jättebra. Då kommer det. Ja. Ja, är det Bosse? Ja. Ja, hej, det är jag som har bestämt träff med dig här ikväll. Hej du. Vem är det du har med dig? Jag bad att du skulle komma ensam. Ja, jag kan Olof som sitter bredvid mig. Det kan? Ja. Kan du se mig? Ja, jag tror jag gör det. 01, va? Jag vill inte uppge mitt namn. Nej. Du kan kalla mig Glenn i fortsättningen. Okej. Så, ja, nu gör vi så här att innan jag börjar, jag kan väl lita på dig att du inte... Du kan lita på mig, jag har aldrig någonsin avslöjat en källa. Jag kontrollerar bara att ingen har följt efter er eller mig, att den här linjen inte är avlyssnad. Mm, okay. Så ringer jag dig om en liten stund, så att om du håller linjen öppen här bara. Ja. Okej, det känns som att vi kommer att klara av det här. Okej. Tack. Det var han alltså. Ja, vad fan? När är vi nu då? Alltså. Betyder det att det ringer? Ja, hallå. Ja, det är du. Hejsan. Jag heter Eva. Jag ringer från bord 3. Ja, du kan se mig. Hej. Du, jag tänkte höra... Jag såg när du kom in. Jag tänkte bara... Vad har du varit här för? Går det ofta? Nej, jag har aldrig varit här för. Och vi är väl här och ska sitta och prata. Så vi visste inte riktigt vad vi kom till för ställe. Nej. Men om du vill så kan du komma över på en drink. Kanske senare, när vi har pratat med. Ja, vad trevligt. Hej. Har du tjejen där? Ja, du sitter ju mitt i dig. Ja, ursäkta. Hejsan. Det ringer från bord nummer 14 här. Här, hej. Tjena. Jag sitter med Vivian och snackar lite. Tycker jag känner igen dig. Ja, det märker. Är inte du någon kändis sån här? Jag jobbar i tv ibland. Ja. Vet Vivian funderar på om någon väninna kanske om du skulle vilja träffa henne. Ja, eller? Men jag är här faktiskt inte. Ja. Inte det? Nej. Men en annan gång i så fall. En annan gång, ja. Vad tycker du? Det är okej, ja. Bra. Okej. Okej. Hej. Ursäkta mig, det är någon som vill prata med dig. Vad är det här? Ja, hej, det är Eva. Jag känner igen dig och jag känner mig lite fånig för... Jag brukar inte göra så här, men jag ville... Jag ber om ursäkt. Men erbjudandet står kvar om en drink. Okej. Hej. Det ligger bra. Va? Det ligger bra till det. Kanske. Ja, hej, det är Glenn här igen. Hej, Glenn. Jag är lite osäker, du har väl inte försökt ringa ut här va? Nej du. Det är en jävla massa tjejer som ringer till mig. Ja, jag förstår. Ja, ny upplevelse här. Mm-hmm. Ja. Jag vet inte riktigt var jag ska börja här. Ja, hjärtligt välkomna ska vara allihopa hit till Lonely Hearts Club här på Las Vegas restaurang. Succén från Frankrike som vi har plockat över. Där
kan träffas via telefon. Kanske livskamrat. Kanske en vän. Vi har Göran och vi har Claes i baren som erbjuder ikväll en margarita. Ni vet den med salt på kanten. 39 kronor tar vi för den. Jag vill också passa på att annonsera om vår champagneutloppning som kommer om en liten stund. Ja, det är Glenn här igen. Ja, just det. Jag ska göra någonting nu som jag inte har planerat här. Jag kommer över till ditt bord. Ja. Så om du bara sitter där som vanligt och ja. Uppträder som vanligt så får vi det se ut som ett normalt möte. Så att ja. Då kommer jag över till dig nu. Du är välkommen. Tack. Välkommen. Ja, men det är kanske så här att jag har satt mig. Ja, hämta. Kom igen. Här. Kan jag få sitta själv? Jaha, ja, visst. Det är okej. Jag vet inte. Ja, men jag går på mugen så länge. Ja, hej. Ja. Jaha. Har du varit här så ut? Nej. Ja. Men det är bra stället. Alltså. Du, jag har tagit mig hem. Och det är jävligt viktigt här för att hanteras på rätt sätt. Du vill absolut vara med. Ja. Men du jobbar att... i hans närhet. Mm. Så att det här är... Ja, mina damer och herrar, då har det äntligen blivit dags för champagne-tävlingen. Nu får jag förpirra lite i magen. Det är mitt vän har jag, Susanne. Det är bra, det är bra. Gillar hennes pärmansfång. Ja, det känns underbart. Spännande. Göran är beredd att tända ljuslykta. Nej, det tar inga mutor här inte. Bord nummer 18, men det är underbart. En applåd! Härligt. Vad heter du? Jag heter Bosse. Gud vad härligt. Och din trevliga kompis. Ja, vi är lite privata här då. Ja, jag förstår. Vad tycker du om kvällen då? Ja, jag har just kommit så att jag har inga åsikter än. Men det blir nog bra. Det blir nog jättekul. Ska vi fortsätta Kenny med nästa utlottning? Det gör vi. Vem ska bli den lyckliga andra pristagaren? Det kan man undra. Nummer 3. Bord nummer 3. Ja, härligt, fantastiskt. Det kanske blir ikväll de som fick champagne. Vad tror du Kenny? Vi har alla tänkbara möjligheter här. Grattis än en gång och njut av champagne. Som jag sa, nu måste det här hanteras jävligt varsamt. Jag har min familj och ringer lite. Ja, det är Glenn här igen. Vad håller du på med? Det undrar jag. Han bara att han inte glömt. Va? Du försöker inte smitta bakom min rygg här? Nej, alltså, det ringer han som inte Glenn och säger att han kommer över. Ja, det är jag det. Mm. Det är inte jag som sitter där. Nej, det vet inte jag vad som händer. Jag vet inte om jag klarar att genomföra det här. Så här gör vi. Du får 30 sekunder på dig att ta reda på vem det är och kanske få bort honom därifrån. Ja. Och så ringer jag dig igen. Okej. Okay. Jag vill få det här avslutat en gång för alla. Ja. Okej. Okay. Du är en kille som ringer och säger att han heter Glenn. Som? Som jag säger, han heter Glenn. Vad heter du? Jag heter John. Jag heter John. Mm. Jag har talat tidigare med Ken om det här. Ja. Och jag har ju naturligtvis trott att han har pratat med dig. Ja. Om det här med Bofors. Och det är en kille som heter Glenn som ringer. Jag vet ingenting om. Du kan kalla mig, då är det någon annan historia. Ja, det här är en helt annan historia. Det här handlar om Bofors. Det här handlar om Bofors. Och Göran här. Ja, han är inblandad också. Ja. Du, ska vi ta på? Men jag skulle vilja, ja. Innan vi får de här dokumenten. Nej, skit i den. Jo, men ta det, annars så verkar det misstänkt.
Hallå? Ja, hallå, ja. Är det... Ja, det är det. Bo Holmström. Jag har fått nys om en sak som jag tror att du skulle vara väldigt intresserad av faktiskt. Och det, jag kan lova att det är årets scoop. Det är nämligen så att jag känner till en person som har blivit ganska blåst, för att inte säga helblåst. Välkommen till blåsningen, Bosse! Ja.